signatur! Ja! Och med dessa ord hälsar vi hjärtligt välkomna. Ja, hett och svett välkommen till Mäh, som den här nätutsändningen heter. Erik, vad står det för egentligen? Vad betyder Mäh-afton? Jo, det betyder... Lasse, du har järnkoll nu på reglar och grejer, va? Det är bara att du går in och kollar. Just det. Mäh, alltså, det stammar egentligen från Melodifestivalen. Det är ju ett så besviket uttryck för att, så här, som att säga, Mäh, vad tråkigt. Och lite så har ju väl vi känt känslan kring denna musiktävling, du och jag, understund om att vad är det här för någonting? En känsla som vi delar med nästan alla framför sina YouTube-kanaler där ute. Hoppas ni inte kör en egen sändning då medan ni tittar på det. Utan ni har Mello kanske på stor-tvn eller på den lilla, det vill man ju själv där hemma. Ja. Och oss framför den som är tryggt och lugnt staket. Det är jättekul, jag är så sjukt glad för alla som har orkat ta sig in på YouTube och vill titta på den här sändningen. Mm. Vi har ju verkligen liksom försökt få så många som möjligt att upptäcka det här programmet under veckan och spammat er i sociala medier med så här, titta nu för guds skull, det blir kul och nu är vi här och det är ett antiklimax naturligtvis. Ja, var det här vi har hört så mycket om? Man hade ju hoppats att det skulle bli kul och trevligt, men det är väl ungefär det här vi har. Ikväll kommer vi bjuda på sällskap i första hand då, för alla er som tittar på den här festivalen utan att kanske vilja det riktigt. Man är tvingad av nära och kära, men då smyger man ner i gillestugan, slår på en ganska gammal dator är mitt tips. Ja, alltså, en tjock jävla. Ja, tjock jävla dator med sån här ljudkit, kom ihåg det, med en egen subwoofer. Och två högtalare som man ställde upp i grå plast. Den där subwoofern som man alltid hade och ställde saker på. Sen slutade sabba efter ett tag. Är att vi är ju väl medvetna om att våran ljudkvalitet inte är den bästa ikväll kanske. Mm. Men vi har ju sagt att vi pratar inte om det. Nej. Utan vi låter det. Ja, vi låter det gå bara. Ja. Och sen så kan ni ju tänka på det också att är det så att ni känner så att det hade varit kul om det här var hifi och skitkrispig bild. Mm. Ja, då är det inte sämre än att ni bara lyfter er mobil och swishar ett bidrag till oss. För det är det här telefonnumret är i bakgrunden. Mm. Det går oavkortat. Och det kan vi garantera. Det är inga mellanhänder. Det är liksom ingen gniden politiker som förskansar sig och får en lägenhet för de här pengarna någonstans inne i innerstan. Nej, det kommer inte gå till någon typ av boende. Nej, utan det är bara flärd och fix och tricks. Ja, onödiga utgifter. Det är väl det kontot den går rakt in på, tror jag. Ja, verkligen. Mm. Och skål! Nu tror jag att festivalen har börjat. Jag kan också vara så pass transparent och säga att jag och Jörgen brukar ha en tv där vi tittar på Melodifestivalen. Det är väldigt moget av det att liksom, jag känner det här. Ja, men just nu tittar vi på en stor svart skärm där det står svag eller ingen signal. Just nu ska jag nog säga att bakgrunden till texten pekar mot ingen. För det är alltså kolsvart. Vi ser ingenting av Melon. Men så vi har fått små skvaller av bilder. Det har varit en skidskytt såg jag stillbild av sekunder förut. Så det var ju inte häftigt. Och händer det, då rapporterar vi självklart. Problemet är ju att vädret ställer till det. När vi sitter här i en liten bardel utav ett uthus i Österåkers kommun. Ja, i inlandet. Ja, och vad kommer vi bjuda på ikväll? Jo, bland annat, om jag snabbt klipper över, ser vi där försvinner ut en hemlig gäst som har lovat att laga mat. Ja, det är mycket hemligheter vi har förberett åt er. Ja, så det kommer bli matlagningstips ikväll. Det kommer bli drinktips. Ja. Har du förberett någon drink ikväll? Jag har faktiskt med en av världens giftigaste ämnen. Är det sant? Nej, men den starkaste drycker. Ah, okej. Okay. Vi får se om vi vågar oss på det. Ja, det hade varit fantastiskt kul. Ja. Jag har förberett, i förra veckan var jag väldigt sådär, hade planerat en drink, jag hade shaker, jag hade äggvita, jag hade allting. Ja, du har verkligen bullat upp. Och då misslyckades jag ju kapitalt med den drinken, var vi ju ense om. Häftigt ju att få vara med om. Liksom. Så ikväll tänker jag bara köra istället. En god grogg. En improvisationsting. Ja, det blir det verkligen. Och den kommer förmodligen bli fruktansvärt stark. Nu ska vi se. Ska vi avslöja vem det är vi har med oss? Vi har vår webbredaktör för kvällen. Är alltså herr Lars Julafton! Stor applåd. Och kock. Ja, och kock också. Du har lovat, det ska bli överraskningsmatlagning. Ja. Som vanligt. Kan du avslöja något? Det kommer ta tid. Ja, skuld. Jag älskar det. Ska du baka?
Delvis. Ja, det står, det är mjöl du står med där i alla fall. Det är allting som kommer jäsa i en timme. Där ska vi få vara med. Häftigt såklart det här med att jag börjar, jag sätter igång det. Jag sitter igenom en jäsning tillsammans med Matt, redaktionen. Ja, laga på maten där du, Lars. Och det är ju häftigt det här att något som ska jäsa. Mm. För då ska det vara perfekt temperatur. Just det, fukt och allt möjligt. Ja, det får inte vara dragigt. I den här studion är det ju ett jävla drag. Alltså det är ju... Jag tror, om jag ska vara helt seriös, så tror jag att vi inte har någon bild i tvn just nu på grund av att jag borrar ett ganska perfekt hål genom väggen. Ja, där, bakom all teknik. Ja, ja. Borta i det där matlagningshörnet kan man säga. Just nu, osynligt hål. Ja. Nu ska vi se, får han liv i den där? Åh då, nu brinner, ja, skitsamma. I studion, och det där hålet jag drog in antennsladden genom, det är alltså är perfekt för små möss och sånt där. Mm. Så jag tror att de kanske har gnagt sönder kabeln för att ta sig in. Ja, för den låg ju i vägen. Liksom. Ja, exakt. Så den kan ju gnaga sig in på det sättet. Ja, då ser jag ljudet dåligt på Jörgen. Dåligt ljud på Jörgen, men höj det lite då, Lasse. Precis, jag har ju väldigt få möjligheter på alltså, vi kan sitta här och prata så, med CIA-kille. Det är också väldigt kul att ha någon som har ett litet lätt ansvar för just ljudet. Som säger att de som kommer in i studion och berättar för Cornelia Jacobs, ja, när hon river av Hold Me Closer. Det är jättedåligt. Alla tycker att det är jättedåligt ljud nu. Jag hänger på Jacobs och så kindvikt. Det låter skit. Det är jättedåligt ljud just nu. Men det är häftigt såklart att vara med om mig. Alltså, vet du vilka artister det är som ska uppträda ikväll, Jörgen? Du, jag gör ju alltid så inför de här sittningarna att jag kollar inte upp någonting. Nej. Så att jag liksom blank slate. Lite. Just det. Och det är det verkligen blank ikväll. För jag kommer alltså inte där med under kvällens gång vad som händer emellan. Så att det är ju... Nej, vi får ju verkligen hålla koll på klockan. Vi kommer inte märka när sändningen är slut. Nej, för nu är det ju svartruta. Men jag har helt upp där hemma nu. Bara så att alla är på samma nivå. Någonstans. Ja, för det blir skitpinigt om jag och Jörgen sitter och liksom kalasar. Och så... Vad har hänt, Lasse? Jag vet inte. Ska vi byta mygga? Det är olika pektecken. Det är naturligtvis inom tv så att man är... Som ligger där. Vi ska byta mygga nu. Det blir mycket pekande. Nej. Låt den ligga på bordet. Alltså, vad han än gör, vi agerar direkt. Vi vet inte vad vi gör, utan vi dansar alltså som en ysterklass bakom han. Vad heter han? Ekman, va? Den här koreografen. Ja, ja, ja. Men det jag skulle säga var att vi såg ju inte mycket av sändningen förra veckan heller. Ja, vi hade det på. Ja, vi hade det på. Ja. Men den här veckan har ju uppstått ett jädra meme om Samir och Viktor. Att de var så fruktansvärt dåliga på att sjunga. Det slapp vi ju till exempel ta reda. Och ni också ju. Ja, exakt. Mm. Men det tycker jag var lite kul då. Jag tror också att om det är något riktigt kul som händer, då kommer man få reda på det utan att titta på saker och ting. Förstår du vad jag menar? Ni har ju också möjlighet att meddela oss via en chatt. Ja, chattgruppen, ja. Och någonstans här YouTube-fönstret. Finns det väl en möjlighet? Ja, det finns säkert. Och sen har vi också för första gången ikväll en mailkontakt med er tittare. Ja. Vi har ju skaffat en mailbox. Det här är lite häftigt för oss boomers, mig och Jörgen, att vi har en dedikerad mailbox till programmet. Verkligen, alltså man har gått in på datan, kökdatan, parkrunda subwoofern och sen fått reggat den här adressen som man har snackat om i köksbordet i månader nu. Alltså, att snart ska puben få egen adress och så. Vad är det? Ska vi gå ut med den? Vad händer, Lasse, med ljudet? Det finns ingen ljud på Jörgen. Han har inte kopplat in sig själv. Den är inte instoppad. Då blir det dåligt ljud. Är det bättre ljud nu, Lasse? Det är klassiskt ändå. Det är kul att du blir tyst och ska lyssna. Cornelia Jacobs fryser på scenen och har reda på att det är skitljud. Det blir ingen sån. Nej. Ja, det här är som livet imiterar Mello på något sätt. Ja, det är det. Så är det. Det är skitsits. Vi sitter allihop i skitsits. Men tävlingen då, i alla fall, som jag la upp på mitt Instagram nu i veckan. Det gick ut på att man såg det där. Ja, du stod ju i, det var truckgaraget. Ja, truckgaraget. Och där du oftast är. Ja, en hemlig dunk där inne. Ja, som jag faktiskt har ställt undan av skäl. Stuvskäl. Jag ska säga varför jag ställt undan den dunken. Ja, och då är det alltså upp till er där hemma att gissa, vad finns det i dunken? Det är en sån här röd klassisk 20 liters dunk. En sån här lite plattare dunk. Inte sån här hög Jeep dunk, utan lite plattare. Vad är det i den för någonting? Ja, gissa på det och skicka in ditt svar via mail till oss. Nu ska vi se, vad var det för adress? Kommer du ihåg det? Pubstudion@gmail.com vill jag minnas. Pubstudion@gmail.com. Och då vill vi att ni bifogar
telefonnumret. För då ska vi ringa upp en lycklig vinnare under kvällen. Och här då, cliffhanger eller vad man ska säga. Mm. Ingen har gissat rätt hittills. Aha, du har fått in det. Jag har fått massa mejl. Kul att ni är med. Ingen har gissat rätt än. Så att under sändningen...